Hej, jag heter Johan Nyberg och jag är vid Sveriges geologiska undersökning, SGU, och jag kommer hålla en presentation som jag kallar för Användarstöd för bedömning av kust- och erosionsförhållanden med hjälp av befintligt kunskapsunderlag. Kunskapsunderlaget är framtaget av SGU och även förvaltas samt tillhandahålls av SGU. Visst kunskapsunderlag som jag vidrör under presentationen är även framtaget av Lunds tekniska universitet och Statens geotekniska institut SGI och tillhandahålls av SGI. Presentationen är drygt en timme lång. Jag har delat upp den i 9 olika delar. Så har man intresse av en viss del så kan man alltså välja den och gå direkt dit. Den första delen är allmänt om kust- och erosionsförhållanden som utgångspunkt vid val av åtgärder. Andra delen handlar om det underlag och rapporter som hänvisas till. Tredje delen är kust- och strandtyp samt erosionsförhållanden. 4 är erosionsprocesser. 5 är förhållanden längs undersökt sträcka. 6 är strandprofil och sandtillgång. 7 är bottenmaterial och bottendynamik. 8 är sedimenttransport och sedimentsystem. Och 9 slutligen ett exempel som visar kust- och erosionsförhållanden mellan Smygehuk och Ystad. Utgångspunkt vid bedömning av åtgärder mot erosion och översvämning bör vara kustens fysiska, geologiska och dynamiska förhållanden. Fysiska innefattar här den exponering av vind och vågor som kusten utsätts för och dynamiska förhållanden är det samspel mellan exponering och geologi som ger kustområdet dess dynamik. Erosion definieras här som förlust av landmassa som orsakas av nednötning och transport av material från en plats till en annan för en kustremsa som ständigt anpassar sig till våg- och havsnivåer vid varje tidpunkt. Är erosion en naturlig process. När en kustremsa eroderas förloras inte material utan materialet förflyttas och eventuellt sorteras från en plats till en annan. Förflyttningen sker antingen längs eller in eller ut från kusten. Översvämning definieras här som vatten som täcker ytor, alltså markytor, utanför och eller ovanför den normala gränsen för sjö, vattendrag eller hav. Kunskapsunderlag om kustens fysiska, geologiska och dynamiska förhållanden bör alltså vara utgångspunkt när beslut fattas, till exempel om en åtgärd behövs eller ifall en åtgärd behövs vid utformningen av den och även då vilken åtgärd som är bäst lämpad med avseende på effekter, konsekvenser, kostnader och nytta för kustområdet. När en åtgärd planeras bör den även sättas in i ett samhällsperspektiv med kostnad och nytta samt identifiera påverkan på olika värden av exempelvis natur, ekologi och ekonomi. Exempel på åtgärder kan vara planerade reträtter, en klimatanpassningszon där ny bebyggelse är olämplig, delvis flyttad infrastruktur och bebyggelse eller en passiv förvaltning. Det kan även vara strandfodring. Det vill säga man lägger sandgrus antingen på landdelen av stranden eller på havsbotten. Eller både och för att kompensera för den förlorade sanden och därigenom lindra erosionsprocessen. Åtgärder kan även vara naturbaserade, som det kallas, där vegetation behålls, tillåts växa eller nyplanteras på land. Där kan vi liksom ha buskar och träd. Och även havsbotten där man till exempel kan plantera ålgräsängar. Placering av strandkaststaket samt förstärkning och restaurering av befintliga dynsystem anses också vara naturbaserade åtgärder. Hårda skydd kan vara strandskoning och strandskoning innebär ett egentligen samlingsbegrepp för olika typer av konstruktioner som uppförs på stränder som är utsatta för erosion och placeras direkt på slänten ned mot vattnet eller vertikal ifrån land. De utgörs ofta av block eller sprängsten. Vi har även vågbrytare och hövde, vilken är också en sorts vågbrytare, men är vinkelrätt ut från stranden i form av en pir. Så har vi bryggor och spontar som är, kan man säga, konstgjorda väggar och kan bestå av både trä och stål. Översvämningsskydd kan vara exempelvis invallning, utfyllnad, markhöjning, slussportar och barriärer. Sedan förekommer ju även en kombination av olika typer av dessa åtgärder och som både kan motverka erosion och översvämning.
Allmän om vad man bör tänka på vid val av skyddsåtgärd är vilka processer och händelser man ska motverka och skydda sig mot. Vad omfattning och geografisk utbredning på det som ska skyddas. Kustprocesser är pågående och kommer inte upphöra. Därför behövs en tidsperspektiv på åtgärden. Ska lösningen vara på kort sikt de närmaste åren eller på längre sikt, flera årtionden, där klimatförändringar och stigande havsnivåer beaktas. I bedömningen bör den naturliga kust- och strandtypen med det geologiska material som kusten är uppbyggd av och hur naturligt material fördelas i mark- och bottenytan samt morfologi, alltså bottenformer, kustdynamik och erosionsprocesser beaktas. Typ av kust samt erosionsprocess är av betydelse. Det är till exempel viktigt att veta om det är en sandstrand med kronisk erosion eller en klint- eller klippkust med akut erosion som ska skyddas. Vidare är mäktigheten och utbredning av material och dess dynamik både på land- och havsbotten i ett område av betydelse. Exempelvis har förekomst och mängd rörlig sand som interagerar mellan land och hav relevans för en strands anpassning och respons till vågor, vattenstånd och vind samt återhämtning efter erosionsförlopp. Så de här fysiska förhållandena kommer inte i någon större utsträckning förändras och därför vara en utgångspunkt vid bedömning av möjliga åtgärder. Dessutom bör man ha koll på exponeringen, alltså den påverkan av vågor, vind och stormar. Kustremsan utsätts för, det vill säga riktning, styrka och frekvens av detta. Dessutom så bör man alltid göra detaljerade platsspecifika undersökningar gällande dessa fysiska förhållanden. Underlagen som refereras och hänvisas till här är kartvisan strand, erosion och geologi. Kust som nås via SGUs hemsida på denna länk. Informationsskikten finns tillgängliga på höger sida i kartvisan och behöver klickas fram. En del skikt syns inte heller för ett visst inzoomat läge nås. Teckenförklaring finns på vänster sida och visas för det informationsskikt som är synliga i visaren. Informationsskikt finns även i shapeformat för att användas i GIS-miljö. Dessa filer kan beställas via SGUs kundtjänst med denna adress synlig. Och underlagen på land ska vi säga är framtagna och redovisar för skala 1 till 25 000, vilket innebär att de minsta ytorna som redovisas har en storlek av cirka 25 gånger 25 meter, cirka 625 kvadratmeter storlek. Och de minst redovisade sträckorna är cirka 100 meter långa. Totalt har 771 km undersökts och kartlagts. Där 145 km är södra Halland, 557 km Skåne och 69 km västra Blekinge. Varför har vi undersökt här? Jo, därför att här är det ingen eller relativt liten landhöjning. Vilket innebär att det blir en relativt större påverkan här av framtida högre havsnivåer jämfört med andra kustremsor i Sverige. Här finns också en större andel erosionskänsliga jordarter längs med kusten och det finns alla redan befintliga erosionsproblem bland annat i Skåne. Och det finns även detaljerad underlag för havsbotten. Redovisade kartvisan, dessa har dock enbart tagits fram för Skåne. Och då redovisas med en uppläsning som representerar en skala av 1 till 25 000 eller 1 till 100 000. Vilket betyder att de minsta ytorna som redovisar sig är cirka 25 gånger 30 meter, ungefär 750 kvadratmeter eller 50 gånger 60 meter, 3000 kvadratmeter i storlek. Och dessa underlag av havsbotten är då framtagna med hjälp av mätningar av hydroakustik, alltså det hydroakustiska grunddata som man tagit fram underlagen från. Och dessa grunddata har en upplösning av 0,52 kvadratmeter. Av uttryckna och det är ju information skikt utav djupdata och backscatter och sideskansona data. Och detta ger då information om sedimentfördelning i bottenytan och sedan så finns det även sedimentekoseismikdata som ger en uppfattning om havsbottnens geologiska uppbyggnad och sedimentmäktigheter. Det finns även bottenbilder.
och provtagningar redovisade. Och det har man använt för att verifiera tolkningar av de hydroakustiska datamängderna. Mycket av underlaget som redovisas här och kartvisen har kartlagts och tagits fram i SGUs projekt Skånestrand och Kalla och strand under åren 2012-2015 respektive 2018-2019. Projekten redovisas tillsammans med metodik och resultat i dessa övre rapporter. Senare har arbetet även utförts baserat på dessa underlag, bland annat i projektet Verktyg för analys av kustnära sediment. Dynamik under 2019 där utvecklade metoder, kunskapsunderlag och verktyg i form av bland annat kartor för arbete med klimatanpassning tagits fram. Och arbetet finansierat av SMHs medel för utveckling av verktyg för anpassning till förändrat klimat. Under 2020 utfördes arbete inom arbetsgruppen klimatanpassningsåtgärder i kustzonen som delfinansieras av myndighetsnätverk för klimatanpassning. Och alla dessa studier är också då en del av regional kustsamverkan Skåne-Halland som initierat 2018 för att arbeta med klimatrelaterade problem i kustområdet Skåne-Halland. Från dessa senare arbeten har även nya kartskikt tagits fram eller modifierats från Skånestrand och Kallandsstrand. SGU har delat in kusten i 10 olika typer. De redovisas i skiktet strandmaterial där typ av kust och strand, geologiskt material och kornstorlek beskrivs. För kornstorleksindelen hänvisas till rapporterna som beskriver projekten Skånestrand och Kallandsstrand. Stranddynamiken är indelad i 4 klasser från en stabil strand med liten dynamik till en strand där materialet är dynamiskt och rör sig mycket. Erosionsförhållandena för olika kustavsnitt är indelade i 6 olika klasser från en stabil strand med ingen erosion eller med ackumulation, det vill säga en tillväxt, till en strand med måttlig till betydande erosion. Strandmaterialet och strandtypen påverkar till stor del stranddynamiken och i sin tur erosionsprocesser och erosionsförhållanden på stranden. Strandmaterialet och strandtypen är skapat från ursprungsmaterialet på platsen samt tidigare och pågående exponering, det vill säga den påverkan som har varit och är från vågor och vind. Figuren visar här nu hur sambandet är mellan strandmaterial, stranddynamik och erosionsförhållanden på stranden via pilarna. SGU har också gjort en bedömning av erosionsförhållanden vid en framtida havsnivå. Höjning på cirka 1 meter baserat på dessa 3 parametrar. Jag kommer nu gå igenom varje strandmaterialstyp. Strandtypen klippkust. Strandlinjen består av hårt berg, en stabil och lågdynamisk strand med ingen eller obetydlig erosion. Och det är också bedömt att vara så i 1 meter högre havsnivå. Den förekommer framförallt på västkusten norr om Kullaberg. Och det kan man se i den procentuella andelen av undersökt sträcka i Halland där det är cirka 12%, 18 km av denna strandtyp. I Skåne är det 35 km, cirka 6% av undersökt sträcka som har denna typ av strand. Och i Blekinge, västra delen, är det ungefär 1% i 1 km. Vi har exempel här. Ablaham, Kullaberg, hur det ser ut. Vi har även Torekov på Bjärehalvön. Och så har vi den tydliga ön utanför Halmstad. Där strandtypen består av hårt kristallint berg. Norr om Simrishamn har vi en kambrisk sandsten som också betraktas som hård. Och ingår i denna strandmaterialtyp. Strandmaterialtypen hårt berg och klapper, där klappet huvudsakligen består av grövre sten och block, är stabil och lågdynamisk. Materialet kan dock röra sig tillfälligt lokalt vid högre vattenstånd och högre exponering. Detta innebär då att det förekommer lite eller en obetydlig erosion. Och det är sannolikt så också vid 1 meter högre havsnivå. Strandtypen förekommer framförallt på västkusten och om Kullaberg. Förekommer också lite vid Simrishamn i sydöstra Skåne. Halland har cirka 5 km av denna strandmaterialtyp. Det innebär cirka 4% av undersökt sträcka. Skåne har 35 km, 6% av denna strandtyp på undersökt sträcka. Och Blekinge har 0.
Exempel är Torekov, golfbanan på Bjärehalvön. Några Besös udde som ligger mellan Halmstad och Falkenberg och Bobergs udde som ligger söder om Falkenberg. Sen har vi även exempel från Simrishamn, Nabben norr om Gislövshammar som ligger söder om Simrishamn. Strandmaterial typen klapper, där klapper består av sten och eller block, är stabil och lågdynamisk. Strandmaterialet kan dock röra sig tillfälligt och lokalt vid högre vattenstånd och högre exponering som vid stormar exempelvis. Och det innebär då att det är en liten eller obetydlig erosion på dessa strandavsnitt. Och det kommer sannolikt vara så också vid en meter högre havsnivå. Denna strandmaterialtyp förekommer framför allt vid Kullaberg och norrut på västkusten. Det kan man också se att vi har 18% av undersökt sträcka, cirka 26 km i Halland som har denna typ. I Skåne är det 63 km, cirka 8%, och i Blekinge 1 km, cirka 1% av undersökt sträcka. Vi har exempel här som nordost om Skillingehamn, här söder om Simrishamn. Vi har Skarviken väster om Ystad. Vi har Lerhamn som ligger strax norr om Höganäs. Vi har Ugglarp som ligger söder om Falkenberg. Vi har Görvik som ligger väster om Halmstad. Och så har vi Magnarp som ligger nordväst om Ängelholm. Där den kustnära terrängen ligger tydligt högre än havsytan och det geologiska materialet utgörs av sedimentär berggrund kallas strandmaterialtypen för klippkust. Det finns oftast ett strandplan i samband med detta bestående av sand, grus, sten och block. Stranddynamiken är låg till måttlig. Strandmaterial kan dock röra sig tillfälligt lokalt vid hög exponering, höga vattenstånd som till exempel stormar. Det är en strandtyp med långsam erosion som också är irreversibel, alltså oåterkallelig. Erosionen sker genom ras och skred i kanterna, oftast initierade av högre vattenstånd och stormar. SGU bedömer att vid en meter högre havsnivå så kommer sannolikt erosionen öka. Denna typ av strandmaterial finns inte varken i Blekinge eller Halland. Finns enbart i Skåne norr om Helsingborg. Här har vi lite exempel på det. Med cirka 4 km, knappt 1% av undersökt sträcka i Skåne som har den här typen av strandmaterial. Strandmaterialtypen blockrik morenyta är stabil och lågdynamisk. Strandmaterialet kan ju dock röra sig tillfälligt lokalt vid högre vattenstånd och högre exponering. Det är i huvudsak en stabil strand med ingen eller obetydlig erosion. Denna strandtyp är till stor del residual. Det innebär alltså att det material som är kvarlämnat från en ursprunglig avsatt morän. Moränen innehåller i sin ursprungsform kornstorlekar från lera till block. Så i dessa strandtypsavsnitt är finmaterialet ofta urskölt och bortransporterat av vågor och strömmar. Och dessa vågor som kan ha påverkat den ursprungliga avsatta jorden den en bra bit under tidigare markytor. Så grövre material som sten och block som även befunnit sig en bra bit under tidigare markytor har lämnats kvar och annars sandats i ytan. Och där kan man säga att detta grövre kvarlämnade material utgör ett naturligt erosionsskydd mot en fortsatt erosion och borttransport av finmaterial. Så tas det här grövre materialet bort kan erosion initieras. Längs cirka 70 km och ungefär 9% av den totalt studerade kuststräckan består kusten av denna typ. Ja, vi har ju Blekinge med hela 41 km, alltså 60% av undersökt sträcka här. Blockrik morenyta. Den är inte så vanlig i varken Halland eller Skåne. Exempel är Särdal mellan Halmstad och Falkenberg. Sillnäs vid Sölvesborg och Österhammar norr om Åhus. Strandmaterial typen flaggstrandmarsk, marsk består huvudsakligen av sand och organiskt material, är stabil och lågdynamisk. Strandmaterialet kan röra sig tillfälligt lokalt, det innehåller ju sand som är lätt mobiliserat.
Den här strandmaterialtypen förekommer oftast då i flackområden vid kusten som emellanåt översvämmas och som har bildats också genom en tiden uppkommande ansamling av sand. Vegetation i form av bland annat gräs är vanligt förekommande. Erosionsförhållanden, att det är en stabil strand med ingen eller obetydlig erosion. Strandmaterialtypen förekommer framförallt då i sydvästra Skåne, söder om Varberg i Halland och även i västra delen av Blekinge. Inte så jättemycket, men i västra delen av Blekinge då som den procentuellt sett har störst andel av kuststräckan med 15%, 6% i Halland och 7% i Skåne. Till exempel är Saxtorp söder om Landskrona, Tredenborg i Sölvesborg och Smedsgård söder om Varberg. Sand- och grusstränder är ju företrädesvis dynamiska och det är ju orsakat av att sand är ett lätt mobiliserat och lätt transporterat material. Och det innebär ju att dessa stränder utsätts för växelvis erosion och ackumulation och kan vara i balans eller ackumulera eller utsatta för måttlig till betydande erosion. Och vid en enhet i högre havsnivå så är det svårbedömt om stränder som ackumulerar idag fortsätter ackumulera. Däremot så är det förmodat så att på stränder som idag eroderar så kommer en ökad förmodad erosion ske vid en meter högre havsnivå. Sand- och grusavlagringar är framförallt bildade från isärs- och moränavlagringar genom svallning, omlagring och lokal förflyttning. Och sand- och grusstränderna förekommer oftast i bukter där större sandavlagringar både på land och havsbotten har ackumulerats över tid. Dessa bukter har en varierande form och storlek på grund av att de har bildats och förekommer mellan områden som består av mer svåreroderat berg och jord. Under rådande förhållanden förändras inte sand- och grusområdenas förekomst nämnvärt längs med den svenska kusten. Storleken på och antalet avlagringar samt mängden av sand och grus i olika områden är i stort sett detsamma. Rörlig sand kan transporteras över längre sträckor men transporteras framförallt inom det sedimentsystem och områden där sand redan förekommer. Längs cirka 320 km, ungefär 40% av den totalt studerade kuststräckan, består kusten av denna typ av sand och grus. Där cirka 42% är i Halland, 45% i Skåne och 11% i Blekinge. Här har vi lite exempel på sandgrusstränder. Falsterbo, Sandhammaren, Mellbystrand, Apelviken, Löderup, Tylösand. Där den kustnära terrängen ligger tydligt högre än havsytan och det geologiska materialet utgörs av jord kallas strandmaterialtypen för klintkust. Jorden kan bestå av alla konstorlekar från lera till block. Och i anslutning till kusten finns oftast ett strandplan bestående av sandgrussten och block. Det är huvudsakligen stabil och lågdynamisk strand med strandmaterial kan röra sig tillfälligt lokalt vid högre vattenstånd och högre exponering, till exempel vid stormar. Och den strand med långsam erosion och den är irreversibel, alltså oåterkallig erosionen. Och vi bedömer det som att det är en ökad erosion vid en meter högre havsnivå. Finns bara i Skåne och det är cirka 4%, 24 km av undersökt sträcka som har den här strandmaterialstypen. Och de vanligaste jordarterna här i klintarna är ler- och moränlera och siltiga, finsandiga issjösediment. Jag har lite exempel här. Vilhelmsborg, väst om Ystad. Backafall, Ven, Kåseberga, Båsta, Fortuna, norr om Landskrona, söder om Helsingborg.
Där kuster kan bedöms vara påverkad av åmynningar kallas strömmaterial typen för åmynning. Och materialet består här oftast huvudsakligen av lera till sand. Och det är ju företrädesvis en dynamisk strand eftersom strandmaterial är lätt mobiliserat och lätt att transportera. Och det har växelvis erosion och ackumulation som huvudsak är i balans. Eventuellt ett visst sedimentöverskott på grund av tillförsel från vattendragen. Det är som bedömt också erosionsvågorna kommer vara vid 1 meter hög havsnivå. Det är inte så stor andel av kusten som är påverkad av detta. Det är cirka 4 km, 2,7% i Halland, 2,2 km, 0,5% i Skåne och 0,1%, 0,1 km i Blekinge. Strandmaterialtypen hamnar fyllning är ej bedömd. Längs med cirka 140 km, alltså 19% av totalt undersökta kuststräckan finns konstruktioner av olika slag såsom hamnar, pirer, erosions- och översvämningsskydd byggda. Här ser vi exempel ifrån Helsingborgs hamn. Tabellen visar en sammanfattning av sträckor för de olika strandmaterialtyperna för respektive län och totalt. Den strandmaterialtyp som dominerar är sandgrus med 320 km cirka och drygt 40% av den totala undersökta sträckan. Denna typ dominerar i Halland och i Skåne men är lite mindre frekvent i Blekinge. Nästa strandmaterialtyp är hamnarfyllning med knappt 20% av undersökt sträcka. Tredje vanligaste strandmaterialtypen är totalt är klapper med sten och block. Vilket beror på att den är relativt frekvent i Halland. Annars är flaggstrand i Skåne och Blekinge den strandtyp som är tredje mest vanligast. Resterande strandmaterialtyper är ungefär lika frekventa, omkring 5% totalt. Med den blockrika morenytan i och för sig lite mer frekvent i Blekinge. Och med åmynning som är minst frekvent. Det är tre strandtyper som framförallt har risk att utsättas för erosion och det är klippkust, sandgrusstrand och klintkust. Klint- och klippkusten förekommer enbart i Skåne, 4 respektive 24 km cirka. Förutom att erodera kan ju sandgrusstranden även ackumulera eller växelvis ackumulera och erodera. SGU har tittat på dynfot och strandlinjens förändring tillbaka i tiden för att få en uppfattning om detta. Brad pratade om det i sin presentation. Det är också viktigt att veta vilken typ av erosionsprocess som kusten utsätts för. Det finns generellt sett tre olika typer av erosionsprocesser. De två första är kronisk och akut erosion som kan påverka och drabba alla de här olika strandmaterialtyperna som är nämnda, sandgrus och klintklippkust. Och sen har vi den tredje varianten då, klintklippkusterosion som är irreversibel, alltså oåterkallelig. Kronisk erosion, det innebär egentligen att tillförseln av sediment till ett område är mindre än borttransporten över tid. Och det gäller, kan gälla hela den aktiva kuststrandprofilen, alltså innefatta även havsbotten. Den här typen av erosion behöver inte vara kopplad till erosion orsakad av storm utan beror på en obalans mellan tillförsel och borttransport av sediment. Transporten av mängden sediment till ett område beror på tillgång, exponering och den förändring av botten som uppträder över vilket sedimentet transporteras parallellt längs med eller tvärs kusten. Och dessa bottenförhållanden som då påverkar transporten varierar på grund av vattendjup och materialets beskaffenhet på botten, kustens form och den naturliga eller mänskligt gjorda strukturen. Akut erosion kan drabba både sandgrusstränder och klintklippkuster och orsakas av en kombination av vågor och högt vattenstånd, vilket vanligtvis är förknippat med stormar. I samband med dessa händelser kan sand eller annat material eroderas i övre delen av den aktiva strandprofilen och föras ner till lägre nivåer och resultera i kusterosion.
Om materialet som eroderar huvudsakligen består av sand kan kusten återhämta sig helt eller delvis efter en storm. Om materialet däremot är av grövre karaktär eller om det är en klint eller klippkust som bryter av mot havet är erosionen irreversibel. Akut erosion kan också inträffa då vågor och strömmar kommer från en annan riktning än normalt och därmed orsakar en förändring i strand- och bottendynamik. Säsongsvariationer av exponeringen för olika kustavsnitt betraktas också som akut erosion. Akut erosion behöver inte då leda till någon permanent förlust av land till havet. Däremot riskerar akut erosion att leda till genombrott av sanddyner, till exempel så att den höga havsnivå som råder vid erosionstillfället tränger in till och översvämmar områden bakom dynerna. Akut erosion kan också underminera och skada väderobjekt som ligger kustnära, exempelvis vägar eller byggnader. Även om själva strandens erosionsskador vid akut erosion kan läka naturligt eventuella skador på kustnära objekt, inte naturligt reversibla. Klint- och klippkusten eroderas genom att ras och skred sker i branterna. Dessa processer initieras genom att den undre delen av branten utsätts för vågor och höga vattenstånd, framförallt vid stormar. På så sätt undermineras branten och ras och skred kan inträffa direkt eller efter en tid. Grundvatten som tränger fram i branten kan påskynda processerna. Det material som rasar ner på stranden kommer efterhand att bearbetas, sorteras och transporteras bort. Denna typ av erosion är irreversibel, ja. Själva strandplanen kan dock tillfälligt bli bredare på grund av de nedrasade jordmassorna. Fördelar av kusttyp, strandmaterial och tillhörande stranddynamik längs med undersökt sträcka från Varberg till Sölvesborg. Kust- och strandtyper med strandmaterial som är stabila och lågdynamiska som klippkust, hårt berg och klappe samt blockrik moränyta är mer frekventa på västkusten norr om Kullaberg. De förekommer ofta bredvid varandra på spetsen av udda och halvöar. Exempel är de större halvöarna Kullaberg och Bjärehalvön. Sen finns det mindre udda såsom Skrianäs, Skallen och Tyludden. Sedan förekommer de här strandmaterialen i relativt liten omfattning längs med Skånes kust. Finns lite mer frekvent söder och norr om Simrishamn och sedan norr om Åhus in i Blekinge. Man kan ju även delvis betrakta Listerlandet här som en halvö. Så de här kustremsorna med de här strandmaterialtyperna består alltså av ett naturligt också av ett naturligt residualmaterial av grövre sand, grus, sten och block som skyddar mot erosion. Det gör ju att det här materialet är småmobiliserat och transporteras bara tillfälligt. Finkorniga sediment är ursköljda. Strand- och sedimentdynamiken är låg, det vill säga mängden sediment i rörelse här är lite. Det innebär att de här kuststräckorna är stabila och har en liten eller obetydlig erosion under rådande förhållanden. Sand- och grusstränder förekommer sedan i bukter där större sandavlagringar både på land- och havsbotten har ackumulerats över tid. Bukterna har varierande form och storlek på grund av att de har bildats och förekommer mellan områden som består av svårövergärd berg och jord. Bra tydliga och större exempel är Laholmsbukten, Skäldeviken, Lundåkarbukten, Lommabukten, bukten öster om Ystad och sen har vi även Hanöbukten här mellan Kivik och Åhus. Det finns ju mindre bukter längs med både Hallands- och Blekingekusten och Skånekusten och i de här större bukterna. Och så är det så också att svåreroderat material kan förekomma på havsbotten ut från de här uddarna. Och det innebär och resulterar i en förhållandevis grundare botten med grövre material som tillsammans med uddarna försvårar eller förhindrar en kustparallell transport av sediment på havsbotten mellan bukterna. Följden blir alltså mer eller mindre slutna sedimentsystem som är separerade från varandra.
Och under rådande förhållanden förändras inte sand- och grusområdenas förekomst nämnvärt längs med den svenska kusten, och därför transporteras rörlig sand framförallt inom de områden där sand redan förekommer. Så storleken på antalet avlagringar samt mängden av sand och grus i olika områden är i stort sett detsamma. Rörlig sand kan ju transporteras över längre sträckor, men transporteras framförallt inom de här bukterna och områden där sand redan förekommer. Mängden sand inom respektive sandområde förändras marginellt, men en omfördelning av sand kan inom sandförekomsten ske. Klint- och klippkuster förekommer som sagt var enbart i Skåne. Och flackstrand, mask förekommer som störst i sydvästra Skåne, men förekommer även i Halland och i Blekinge. Stabila stränder med ingen obetydlig eller liten erosion är kopplade till kust- och strandtypen med strandmaterial som är stabilt och lågdynamiskt. Och det är ju klippkust, hårdberg, klappe samt blockrik moränyta. Och då har vi i stor del i Halland och västra Skåne utanför Simrishamn och på kusten om Åhus in i Blekinge. Flacka stränder, mask förekommer i miljöer som är lågt exponerade trots att sand är lättrörlig, då betraktade ändå som stabila med ingen liten eller obetydlig erosion. Exempel är ju stränderna söder om Malmö och även i Lund och Åkrabukten. Stränder med ackumulation, det vill säga stränder som växer. Stränder med växelvis erosion och ackumulation, men i huvudsak i balans samt med betydande erosion, är ju sand- och grusstränder. Förändringar av sand- och grusstränder och den totala undersökta sträckan cirka 320 km har undersökts genom hur strandlinjen har förändrats de senaste decennierna. Och för sand- och grusstränderna i Skåne har även dynfotens läge studerats vad gäller förändring. Och Brad berättar mer om detta gjort. Stränder med långsamma erosioner är ju klint- och klippkuster och har ju till stor del på västsidan här i Skåne vid Ven och norr Helsingborg. Vid en framtida havsnivåhöjning av en minut så är erosionsförhållanden för sandgrusstränder betraktade och bedömda som att det finns risk för en ökad erosion, precis som det är för klint- och klippkuster. Vid val av åtgärder är det också viktigt att veta fördelning av material i mark och botten, både horisontellt och vertikalt, hur sedimentdynamiken fungerar i området och hur morfologin är. Sediment- och bottendynamik definieras som hur mycket material av en viss kornstorlek som mobiliseras, transporteras och deponeras i ett område orsakat av fysiska förhållanden och processer. Morfologi är botten och landformer. Här ser vi en schematisk bild av hur de olika zonerna i en aktiv sandgrusstrandprofil längs den svenska kusten är, även med uppbyggnad av havsbotten och land och förekomst samt mäktighet av detta sediment, det vill säga här sand och grus som är aktivt och påverkat av vatten och vind. Sedimenttransport vid stränder sker den så kallade aktiva strandprofilen som syns här. Denna zon sträcker sig i havet från en vattendjup där vågor påverkar bottensedimenten. Man kallar detta för vågbas eller konvergens djup till en höjd ovan havet där på land där vågor och vind påverkar marken. Den aktiva profilen går alltså från vegetationslinjen på stranden ut till konvergensdjupet som indikerar var bottennivån inte längre förändras till följd av sedimenttransport driven av våginducerade strömmar. Den övre gränsen som vågor påverkar sandstranden på land inkluderar dynsystemet. Under stormperioder transporteras sand från den övre delen av stranden ner till surfzonen, medan under lugnare perioder sker det motsatta. När sediment transporteras ut från land och in i surfzonen är för återhämtningen av en strand mängden sand som transporteras mellan olika bukter och vikar längs kusten mycket viktig. Även den sand som förekommer
kommer på djupare delar under mark- och bottenyta och bygger upp stranden med medverkar i återhämtningen och självjustering av den aktiva stranden. Denna sand kan man säga lagerhålls för att anpassa stranden till rådande våg- och vattennivåförhållanden. Av den anledningen är kunskap om hur stranden är uppbyggd både på land- och havsbotten samt mäktigheten av denna sand viktig i arbetet med att prognostisera framtida erosionsrisk. Tillgången till mängden sand som kan interagera mellan land och hav i den aktiva strandprofilen har alltså betydelse för strändernas anpassning och respons till erosionshändelser vid till exempel högt vattenstånd och stora vågor. I teorin, vid erosion orsakad av högre havsnivå transporteras sand ut från stranden och fyller på den aktiva profilen tills botten har höjts upp så mycket att ett nytt jämviktsläge inställer sig. Detta förutsätter dock att den aktiva profilen är helt uppbyggd av sand med en viss mäktighet och att det inte förekommer någon sandtransport längs kusten. Om den naturliga sandtransporten och strändernas respons och förflyttning in mot land hindras eller påverkas på något sätt genom olika åtgärder kan det orsaka en nettotransport av sand bort ifrån istället för in mot land, vilket kan resultera i erosion av stranden. Ja, det finns fler saker att ta hänsyn till. Till exempel om naturliga erosionsskydd av grussten och block i ett erosionssynpunkt stabilt område avlägsnas eller ändras kan underliggande finmaterial mobiliseras och eroderas under längre perioder. Med följden då av att sedimentdynamiken och erosionsförhållandena förändras. Detta kan också orsaka grumling som påverkar livsbetingelserna i området. Nettoriktning och nettostorlek av sandtransport bör också beaktas samt om sedimentsystemet i området är slutet eller öppet. Det vill säga om mängden sand förblir oförändrad och endast omfördelar systemet eller om området är placerat i ett sedimentsystem så att mängden sand minskar eller ökar över tid. Åtgärder och skydd kan öka, reducera eller stoppa sedimenttransporter mellan olika kustavsnitt och bukter. En minskad sandtillförsel till ett område kan minska områdets förmåga att motstå erosion och översvämning. Vidare bör man beakta att ingrepp i det sedimentdynamiska systemet kan förändra bottensubstrat för växter och djur. Exempelvis växer vegetation som ålgräsängar bäst i mjukare sediment, till exempel siltsand som tillåter att deras rötter kan växa samt i områden med en bottenmiljö som är måttlig sedimentdynamik och exponering. Och man får ta hänsyn till att dynamiska sand- och grusstränder har existerat i ungefär samma område längs undersökt kust sedan istiden då den ursprungliga avsättningen av sand och grus inträffade. Havsnivån och strandlinjernas läge har dock varierat under denna tid genom att stränderna har naturligt anpassat sig till olika förhållanden och förflyttats både ut till havs och in mot land. Omlagringsvandring och mestadels en lokal förflyttning av sand har förekommit. Denna naturliga process måste beaktas vid val av åtgärder. Om åtgärder vidtas som hindrar eller påverkar denna naturliga förflyttning av sand och grus in mot land under stigande havsnivå finns risk att en nettotransport istället sker bort från stranden som därmed eroderar och blir mindre. För att bättre åskådliggöra sedimenten samt sedimentens dynamik och transport på havsbotten har SGU tagit fram informationsskikt som visar det material som förekommer i bottenytan och bottendynamiken i områden längs med Skånes kust. Här har vi exempel från kartvisan av de två skikt som redovisar bottenmaterial och bottendynamik. Dessa skikt kan även beställas genom SGUs kundtjänst. Skikten är framtagna från och baserade på de marinbiologiska undersökningar som gjordes inom projektet Skånestrand. Bottenmaterial, alltså ytsediment och typiskt tillhörande rådande sedimentdynamisk miljö, bottendynamik, är indelad i fyra klasser. Här visas en sammanslagning av både bottenmaterial och bottendynamik. Kornstorlekarna är det som används av SGU i kartläggning och baserade på Svenska geotekniska föreningens korngruppsskala. I klassen rödlig sand, som är lätt mobiliserad och lätt transporterad, ger oftast en dynamisk botten. Grövre sand, grus och sten som rör sig tillfälligt lokalt då exponeringen är hög ger oftast en lågdynamisk till måttligt dynamisk botten. Grövre sediment av grussten och block som kan röra sig tillfälligt lokalt samt blottade berghällar
brukar ge ett område som är stabilt och har en låg dynamik. Lera och eller silt brukar också innebära ett lågdynamiskt område med tillfällig transport. Lera och silt ackumuleras oftast i områden där exponeringen av vågor och strömmar är väldigt låg. Fördelning av bottenmaterial längs Skånekusten. Sandens förekomst på havsbotten sammanfaller oftast med förekomsten på landet, vill säga i bukter och vike. Sandförekomsten avgörs på sätt och vis av buktens storlek, vilken kan ju vara varierande. De största sammanhängande sandområdena både på land och havsbotten är som tidigare nämns de inre delarna av de större bukterna Laholmsbukten, Skälderviken, Lundåkrabukten, Lommabukten, bukterna vid Falsterbohalvön och i Hanöbukten mellan Kivik och Åhus. Undantag finns på västsidan av Falsterbohalvön samt Sandhammaren där sand förekommer i riklig mängd. Grövre material som grussten och block på havsbotten förekommer ofta i anslutning till exponerade områden som udda halvö och som en fortsättning från land. Förekom även längs med exponerade kustremsor som norra Öresund och sydkusten. Här förekommer sand generellt i lite mindre omfattning närmare stränderna i bukter och på djupare vatten med mindre bottenexponering. Mellan dessa sandförekomster förekommer grövre material med mindre dynamik. Lera silt förekommer i områden med låg exponering, oftast på lite större vattendjup och i skyddade områden. Från den modellerade kustparallella sedimenttransporten, bottenmaterialens fördelning och dynamik har en översiktlig indelning av sedimentsystem närmast land och parallellt längs Skånekusten gjorts för havsbotten. Sedimentsystemen kan man säga är områden inom där sediment transporteras och avsätts. Informationsskikten som används finns tillgängliga via kartvisaren och kan även beställas som GIS-skikt. Här visas exempel med de olika nämnda skikten synliga från kartvisaren. Pilarna visar transportriktning samt storlek av den modellerade sedimenttransporten. Men modellen tar inte hänsyn till den faktiska mängden möjligt material som finns på havsbotten för transport. För kartan som visar bottenmaterialets fördelning markerar den mörkblå färgen det bottenmaterial som huvudsakligen rör sig, det vill säga sand, och representerar därför en dynamisk botten. Den lite ljusare blå färgen med grövre sand, grus och sten rör sig tillfälligt och framförallt lokalt. Och representerar då en botten med låg till måttlig dynamik. De grövre sedimenten rör sig sällan och representerar därför en stabil och lågdynamisk botten. Lera och silt förekommer i det skyddade området. De röda filerna markerar sedimentsystemets gräns. Bedömningen av sedimentsystemets gränser är baserad på förekomsten av dessa sammanhängande eller separerade sandområden. Men även vad gäller förändringar i strandlinje och dynfotens läge. Havsbottens morfologi, förekomst av hinder i form av grunda bottnar, udda konstruktioner samt den modellerade kustparallella sedimenttransportriktningen. Och bedömning gäller endast transport av sediment orsakad av vattenrörelse i havet. Transport av sand orsakad av vind förekommer också både ut till havs och på land men är av mindre omfattning. Så är det att material på havsbotten i anslutning till uddarna och land ger en förhållandevis grundare botten i dessa områden med grövre material. Och tillsammans med uddarna försvårar eller förhindrar dessa kustparallell transport av sediment på havsbotten mellan bukterna. Detta resulterar då i sedimentsystem som är separerade och slutna från varandra. Ju tydligare barriär som omger en bukt eller kustavsnitt, desto mer separerad eller sluten är bukten eller kustavsnittet vad gäller sandtransport. Förutom udda och grunda områden kan barriärerna också utgöras av mänskliga konstruktioner. Även djupa bottenområden kan göra att sandtransporten avstannar.
Exempel är Ystads hamn och grundområdet här som är uppbyggt av grövre geologiskt material som hindrar sedimenttransporten österut. Och då orsakar även den här kroniska erosionen som finns vid Ystads havsbad. Sand ackumuleras också i svackor eller i kanter av bukter eller i djupare områden. Skånekusten med Grönven har översiktligt delats in i 56 sedimentsystem. De största sammanhängande dynamiska sandområdena både på land- och havsbotten förekom i Laholmsbukten, Skäldeviken, Lommabukten, utanför Falsterbohalvön, utanför Sandhammaren och i Hanöbukten mellan Kivik och Åhus. Lommabukten och de inre delarna av Laholmsbukten och Skäldeviken kan betraktas som mer eller mindre slutna sedimentsystem. I ett större perspektiv kan även området utanför Falsterbohalvön, området utanför Sandhammaren och även området här i Hanöbukten betraktas som slutna. Stora sammanhängande sandområden som mer eller mindre slutna förekommer också i Lundåkrabukten och vid Foteviken, vilka dock under rådande förhållanden är utsatta för en lägre exponering och låg sedimentdynamik. Längs resterande delar av Skånekusten är förekomsten av sandområden relativt låg med undantag för en liten större förekomst längs kusten från strax norr om Helsingborg ner till Landskrona. Och de centrala delarna i bukterna vid Beddinge strand och öster om Ystads sandskog. Riktning och mängd sand som transporteras beror på väderförhållandena. Men mängden sand inom respektive sandområde och sedimentsystem förändras marginellt. Men en omfördelning av sand kan inom dessa sandförekomster ske. Sandtransporten kan dock förändra gränserna för respektive sandområdes utbredning. En enskild bukt kan vara ett eget separat, det vill säga slutet sedimentsystem där mängden sand är ungefär densamma över tid. Sand varken tillförs eller förs bort utan omfördelas över tid inom området. Även längre kustavsnitt och flera sammanhängande bukter kan utgöra ett samma slutna sedimentsystem där transport sker mellan bukter och kustavsnitt. I ett sedimentsystem bestående av flera bukter kan en bukt ha en negativ sedimentbudget och en annan närliggande budget. En positiv sedimentbudget. Exempelvis om ett sedimentsystem och en bukt vid sin ena gräns har en udde med anslutande grund av bottenområde som tydligt hindrar införsel av sand till bukten och sedimentsystemen även vid sin andra gräns har en udde som släpar förbi sand så förlorar bukten sand över tid och det råder en negativ sedimentbudget. Ett sådant förhållande kan vara orsaken till erosionsproblem. Om bukten som tar emot sand fungerar som slutstation på grund av barriären i den fortsatta transportriktningen kommer sanden deponeras och ackumuleras här. Om en rubbning uppstår i sedimentsystemet av mängden sand och riktning som transporteras och ackumuleras kan även erosionsproblem uppstå i denna bukt. Längs med södra Hallandskusten ser man en brutenhet av kusten där tydliga bukter av lite olika storlekar och form förekommer med sand både på land och i hav. I Halland och Blekinge finns inte den information om havsbotten som finns i Skåne, men om man tittar på flygbilder så ser man där sikten så tillåter sandutbredning på botten som det ljusare i bilderna. Det mörka kan framförallt vara grövre material men även vegetation. Vegetationen växer dock oftast på grövre material. Sandförekomsten avgörs på sätt och vis av buktens storlek. Bukterna förekommer mellan områden som består av eroderad berg och jord, det vill säga de kust- och strandtyperna med strandmaterial som är stabilt och lågdynamiskt. Svårerodierat material kan även förekomma på havsbotten i anslutning till luddarna och land, vilket resulterar i en förhållandevis grundare botten med grövre material som tillsammans med uddarna här försvårar eller förhindrar kustparallell transport av sediment på havsbotten mellan bukterna. Följden blir sedimentsystem som är mer eller mindre slutna och separerade från varandra. Under ordnade förhållanden förändras inte sand- och grusområdenas förekomst nämnvärt längs med kusten. Rörlig sand transporteras därför framförallt inom de olika områdena och sedimentsystemen där sand redan förekommer.
Precis som för stora delar av Hallandsoskånes kust så ser man i Blekinge en brutenhet av kusten med tydliga bukter med lite olika storlekar och form och sand i bukterna som förekommer både på land och hav. Här har vi ett tydligt exempel av en bukt, en stor bukt med lite mindre bukter i med varierande storlek och form. Här kan man också se sand både på havsbotten och på land. Och ett relativt slutet sedimentsystem. Här visas exempel på hur man använder befintliga informationsskikt för att få en uppfattning om kust- och erosionsförhållanden. Exemplet är längs Skånes sydkust mellan Smygehuk och Ystad. Längs kuststräckan förekommer fyra större bukter med lite sammanhängande områden av sand. Sand förekommer mer på land än på havsbotten. Gul färg markerar var det förekommer sand på land och mörkblå färg var det förekommer sand på havsbotten. Kustavsnitt med mer erosionståligt material av stengrus och block förekommer också, framförallt vid uddar som här vid Hörteudde och Skaviken. Annars så dominerar kuststräckan av sandgrusstränder med växelvis erosion och ackumulation. Den kustparallella sedimenttransporten är modellerad vara framförallt österut över tid, men förekommer också mot väst vid utstickande uddar, som till exempel Hörteudde och även Skaviken. Tre sedimentsystem är översiktligt bedömt att förekomma längs med sträckan. Här har vi ett, andra och tredje. Ett är då bedömt att vara mellan Smygehukshamn och Hörteudde. Vid Smygehukshamn är utbredning av rörlig sand liten på bottnen. Det förekommer framförallt här grövre material som inte är lättmobiliserat och lättransporterat. Det finns alltså inte mycket sediment här som är rörlig och kan transporteras. Och om det eventuellt skulle finnas sediment på havsbotten här så stoppar Smygehukshamn en del av den. Och då innebär det att det är en avgränsning av detta sedimentsystem västerut. Hörteudde är bedömd att vara avgränsande för sedimentsystemet österut. Här förekommer inte heller så mycket rörlig sand på havsbotten. Och området här är grunt och har svårmobiliserat bottenmaterial, vilket försvårar transport av rörliga sediment förbi. Och här har vi också en delning av sedimenttransporten enligt modellen. Däremot mellan de två bukterna vid Smygehamn och Hörtehamn här vid udden så dominerar längst in grövre mobiliserat material, men lite längre ut så har vi sammanhängande område med sand. Och denna förekomst indikerar tillsammans med den modellerade kustparallella transporten åt ost att det kan ske en viss sandtransport här emellan. Vid Haken och Hörteudde mellan bukterna Beddinge och Mossbystrand dominerar svårmobiliserat material av grus, sten och block på havsbotten. Detta material förekommer i grundare bottenområden utskjutande från land. Svårmobiliserat material förekommer även på land längs några strandavsnitt här. Områden med rörlig sand förekommer men är få och osammanhängande och lokaliserade i djupare områden mellan de grundare områdena här. Det verkar som att de grundade områdena med grövre material hindrar alltså den kustparallella transporten. Ett sedimentsystem är också bedömt att vara i bukten här vid Mossbystrand och avgränsas österut av Skaviken, udden här. Här förekommer inte heller så mycket rörlig sand vid udden. Och området är grunt och har en dominerande svårmobiliserat grövmaterial på botten. Sedan kommer nästa sedimentsystem från Skaviken till Ystad. Det avgränsas av Ystadshamn och grundområdet här som också är som har grövre material som inte är så lätt transporterat.
Om vi sedan även tittar på bedömda erosionsförhållanden på stranden och dynfotens förändring mellan 2007 och 2018. Dynfoten är definierad här som kanten som separerar strandplanet från dynområdet in mot land, så ser vi att i bukten vid Smygehamn förekommer en tillväxt av dynfoten i de centrala och nordöstra delarna som sammanfaller med ett lite större område av sand på havsbotten. Detta sandområde på botten förekommer även direkt i strandkanten längs med tillväxten av dynfoten och ökar utbredning österut hit någonstans. Detta kan innebära att en nettotransport av sand från väster som delvis avstannar här med resultatet att sanden ackumulerar både på land och botten i detta område. Områden med sand i denna bukt sträcker sig här från strandkanten och cirka 200-300 meter ut ner till cirka 2-4 meters vattendjup. Detta ger en relativt liten sammängd som kan interagera mellan land och hav. Vågströmmodellen visar också på en dominerande kustparallell transport mot öst som sammanfaller med en svag modellerad transport västerut strax öster om området som ackumulerar. Det kan ju betyda att det sker en sandtransport från två riktningar hit. I den södra delen av bukten vid Beddingestrand har en märkbar erosion och reträtt av strandlinjen förekommit, samtidigt som en märkbar tillväxt av strandlinjen förekommit i mitten samt den norra delen av bukten sedan 1940-talet. Samma mönster ses i dynfotens förändring mellan 2007 och 2018. Detta kan tyda på att sanden som eroderar de södra delarna av bukten netto transporteras åt nordost längs stranden över tid för att sedan ackumulera. Den största utbredningen av sand på havsbotten sammanfaller med den största tillväxten av dyner på land. Våg- och strömmodellen visar också en dominerande kustparallell transport österut som sammanfaller med en svagt modellerad transport västerut. Transportriktningen sammanfaller strax norr öster om ackumulationsområdet, vilket kan peka på en sandtransport hit också från två riktningar i havet. Områden med rörlig sand i denna bukt sträcker sig från strandkant och cirka 200-300 meter ut ner till cirka 2-4 meters vattendjup. Utanför Hötte, Udde och Haken sandområden lokaliserade en bit från land i djupare områden som svack och en och mellan de naturligt grundade områdena här. Och de grundade områdena fungerar då som batymetriska barriärer. Detta tyder på att en transport sker inom de förhållandevis djupa områdena, belägna och formade med riktning efter havsbottnens morfologi, där sand redan är avsatt och förekommer. Detta kan innebära att sandtransporten mellan bukterna Beddingestrand och Mossbystrand är obefintlig eller av en liten omfattning i havet. Därav den här sedimentgränslinjen. Dynamiska sand- och grusstränder förekommer längs hela bukten från Abbekås och norr ut förbi Mossbystrand. Strandlinjen i bukten har inte förändrats nämnvärt sedan 1970-talet, men dynfoten visar en svag tillbakagång och erosion i hela bukten mellan 2007 och 2018. Sandområdena på havsbotten blir större från både norr och söder centralt in mot bukten vid Mossbystrand. Till skillnad från de andra bukterna längs kustavsnittet förekommer sandområden sammanhängande och fläckvist centralt i denna bukt. Kontinuerligt ner till cirka 10-12 meters vattendjup och cirka 1 km vinkelrätt ut från land. Sandområdenas förekomst i bukten verkar vara belägna i förhållandevis djupa områden, omgärdade och grundade områden med grövre material i bottenytan. Vågströmmodellen visar på en nordlig sedimenttransport i den södra delen och en sydlig i den norra delen, som sammanstrålar där sandområden har som störst utbredning. Detta tillsammans med observerade batymetriska barriärer och sandområdenas förekomst pekar på en viss transport av den sand som eroderar kustparallellt in mot den centrala delen av bukten, men även tvärs stranden inom de förhållandevis djupare sandområdena belägna och formade i riktning efter havsbottens morfologi här. Området från Skarviken sedan till Ystad
kan också betraktas som en större bukt, och inom denna förekommer mindre bukter, framförallt från Svarte till Ystadshamn. Kuststräckan domineras av dynamiska sand- och grusstränder, men strandområden förekommer också med klint och svårmobiliserat grövre material på strandplanet, som vi ska avvika där två större bukter är separerade. På havsbotten i området dominerar grövre svårmobiliserat material. Förekomst av rörlig sand är liten på denna del av havsbotten, men finns den nära i de mindre bukterna mellan Svarte och Ystad, med en utbredning av cirka 200-300 meter ut från strandkanten ner till cirka 2-4 meters vattendjup. En förhållandevis större förekomst av rörlig sand påträffas väster och söder om Ystadshamn. Den förekommer också fläckvis och sporadiskt längre ut från stranden och verkar ansamlas och förekomma i förhållandevis djupare områden. Och det är ju då formade efter havsbottnens morfologi. Och det här är ju en relativt liten sandmängd längs med denna kuststräcka som interagerar mellan land och hav. Och dynfoten längs hela den här sträckan ger tecken på en svag tillbakagång och erosion. Våg- och strömmodellen visar på en dominerande östlig kustparallelltransport, vilken även sandområdenas större förekomst gör på västsidan av utskyddande uddar och rundområden samt Ystadshamn. Hamnutbyggnaden tillsammans med den naturligt grundade botten här vid Revnäbben öster om Ystadshamn hindrar transport österut.